Ja, det här är ju liksom ingenting man får någon direkt hävdelsebegär. Kapitän, står det där. Ni ser motorhuven, det ser för jävligt ut, alltså lacken överhuvudtaget. Tak, ni ser, det här är inte putsat sedan 1959. Det är för fan lika gammalt som mig. Och sådär, nu har vi hållit på här. Nu har vi hållit på hela en och en halv dag. Och polera och kört här till helvete. Så mycket det har gått, både jag och frugan, i alla fall. Jag igår och frugan idag, om man säger så. Ja, nu, de liggande ytorna, de är knepiga att få till. Alltså. Men de stående börjar bli rätt skapliga. Jag ska kolla. Så här ser det ut. De stående ytorna. Det är på den här andra sidan då. Det är ganska fint. Det är ganska fint. De liggande ytorna, miljoner repor. Det kommer ju ett läge där så det syns. Tittar man snett med dem så är de ju, är det ju jättefint blank och yta. Men tittar man rakt på så är det ju, nu börjar man åtminstone få lite grepp den här sidan halva. En del av bilen är klar. Det börjar lukta mässing i hela lokalen här, för det bara ser ut som en gammal snutbil. Så, och det är ju måttligt roligt, tycker frugan. Ja. Eller ja, jo då. Men, julmust, har du julmust? Ja. Ja, det känns nästan som man skulle få böter direkt man ser den där bilen. Det fick man ju jämt när man var liten pojk, fast vi hade så fina bilar. Fick man ju böta för kort stängklapp eller för bred spårvidd. Man hann för fan bara ner till stan, så var det klippt alltså. Var de på en som hökar, vet du, och skulle hålla på. Vet du, var det rena mobbingen på den där tiden. Jävla trams från början till slut. Men jag vet nu många gånger jag besiktat om. Vet du, och det, om ni drar er till minnes själv. Och ner i stan så var det fullständigt uppåt väggarna. Stockholm alltså. Ja, skitsamma. Men så var det då. Men som tur är så finns det såna där som oss som tar hand om gamla bilar. För det här är ett kulturarv där. Det här är alltså kultur. Det här är någonting, det här är helt fantastiskt det här. Att någon överhuvudtaget orkar bry sig. Och sådana som jag, vi orkar ju bry oss hur mycket som helst i det här. Titta. Ja. Fy fan vad kul. Eller hur, mommi? Ja. Fantastiskt roligt det här. Vad gör du då? Jag har tvättat tvätt. Jaha, tvättat trasor. Ja, det kan man göra. Nej, men det är väl skapligt det där. Det är inte så jävla tokigt. Snyggt! Snyggt! Bra! Och snyggt är det. Snyggt! Som du. Som du.